Jag har utmattningssyndrom och lider av återkommande depressioner. Mitt liv hade fullständigt gått sönder och jag hamnade på psykakuten för att jag såg inget annat alternativ än att ta livet av mig. Jag har psykisk ohälsa, är inte så social, är helst hemma egentligen och med min familj där jag känner mig trygg. Projekt Häng med oss ut startade jag utifrån min erfarenhet som arbetsterapeut i socialpsykiatrin i Sjöbo kommun. Och där träffas vi en gång var tredje vecka och utför friluftsaktiviteter tillsammans. Då samarbetar vi tillsammans med en lokal friluftsfrämjandeförening där våra deltagare blir medlemmar och även kan fortsätta sina aktiviteter när de känner att nu är jag redo på att prova någonting mer. Häng med oss ut betyder jättemycket. Det betyder att det är återkommande. Man får påfyllning av upplevelserna och initiativet på något vis. Viljan att vilja göra det. Där förstår folk varandra. Där är det okej att må dåligt. Det är okej att gråta en stund. Folk kommer och tröstar en och gör en glad igen. Och alla är glada igen. Att det gör skillnad för mig, det var väl i höstas när jag besökte min läkare i Ystad. Och jag konstaterar att Häng med oss ut är det som håller liv i mig. Det är det som gör att jag orkar leva ett tag till.